Ja, välkomna hit. Ja, typiskt att han sover, så behöver jag sova, så vet han. Så är du trött? Mm. Mm. Helt hopplöst det. Är det gott? Mm. Mm, det är klart. Nu börjar jag väl bli förkyld då. Det är därför jag trivs bra med er då. Vi kan inte smitta efter en vecka. Det är därför jag trivs bra med er på något sätt. Ja, jag kan inte göra det. Det är så det är då. Nej, men det smittar inte efter en vecka. Vi ska göra det när jag kommer hem. Jag har mer hopp. Ja, vi sitter och tittar på Digilot-turnén här med Thomas Pettersson. Har du sett han någon gång när du bodde i Halland? Nej. Jag trodde han var känd då. Nej, var ja. Då kan du ju ringa, men det gör de aldrig. Ringer jag inte upp igen. 50-talet var kärvår i Storbritannien.